namn förknippas med de ädlaste kalas på fina lokaler, men när han själv ordnar middag, då är favoritplatsen växthuset i den egna prunkande trädgården. Gärna med egenodlade grönsaker och bär, och varför inte pelargoner till dessert? Mikael Binderfelt, välkommen hit. Du äter mycket blommor. Nej, inte mycket. Fast det är ganska kul att ha som att sätta spets på saker och ting. Framförallt pelargoner är ju... Andra blommor är mer vackra, men pelargoner har ju en väldigt speciell, specifik både doft och smak faktiskt. Alltså, vad smakar pelargoner? Vill du smaka? Ja. Jag har med mig en burk här. Pelargongelé. Ja, från förra sommaren. Ja. Alltså, vi har precis passerat Valborg. Det är verkligen hög tid för alla trädgårdsälskare att ge sig ut i sina täpper. Och precis lagom till den så kommer din bok Min trädgård är en fest. Och då tänker jag att den är fylld av både allt det odlar och all den prunkande vackra prakten, men också mycket som man kan äta. Men du är ju inte proffs, alltså vad skiljer dig från en trädgårdsmästare eller en trädgårdsarkitekt? Ja, men alltså jag är ju helt autodidakt och har inte gått några kurser eller några utbildningar, utan det här är ju, och jag kan inte heller slåss mot dem som verkligen kan trädgård och de som är professionella matlagare, utan det här är ju mitt sätt att göra saker och ting på. Så det blir ju en väldigt personlig trädgårdsbok. Inte proffs, men passionerad, får man en känsla. Ja, oerhört passionerad. Men uniciteten med den här boken är ju faktiskt också kombinationen att det är trädgård och det som jag, alltså att maten som jag gör av det som jag lagar. Här ser vi just pelargonglassen. Det är pelargonglassen, den får du inte idag. Precis. Men det var så, du berättar här om hur det hela började, mycket tillsammans med din morfar i en trädgård. Mm. Och när dina skolkompisar gick och spelade fotboll, då gick du in och påtade med ditt herbarium. Ja. Alltså, jag pressade växter hela min tonårstid, tror jag. Men vad bottnar det här intresset i? Ingen aning, det är genetiskt. Alltså jag är född med det. Alltså jag är fullkomligt övertygad om det. Det sägs i familjen att det andra ordet jag sa efter mamma, det var bommar. Alltså jag pekade på blommor jämt. Och så. Alltså jag har alltid haft ett otroligt passionerat intresse av allt som växer. Mm. Både andras, men också odla eget. Mm. Vi får ju följa ett helt år i din trädgård här. Mm. För det är verkligen så. Du har ett uppvärmt växthus, det vi såg här tidigare, där saker kan stå året om. Så att det är året om sysslar du håller på med. Men, och då tänker jag att alltså, mycket av det som du skördar nu, det är ju sånt som, eller skördar så småningom, det är ju sånt som vi inte behöver göra. Det behöver inte människan hålla på med längre egentligen. Men är det där nere på oss, hos oss på något sätt som händer? Ja, det är det. Och jag tror tyvärr att väldigt mycket av den här gamla hederliga kunskapen och kärleken till att ta hand om det som man själv odlar håller på att gå till förlorad. Alltså folk har bärbuskar och vet inte vad man ska göra med dem och ser mest liksom det som kommer ur trädgården som ett gissel eller ett dåligt samvete. Och jag hävdar ju bestämt att jag har också dåligt samvete för en massa saker, men jag hävdar bestämt att det är en otrolig tillfredsställelse att tillaga så mycket som man kan själv. Och i tider idag när allting är överprocessat och översockrat och konserveringsmedel, så känns det ju fantastiskt att veta exakt vad man stoppar i sig och hur det är tillagat. Och sen är det faktiskt väldigt, väldigt bra presenter också. Mm. Det är nästan det finaste. Är det några? Alltså, pedagog, ja, men jag tänker inte ge bort dem. Nej, det menar jag. Men vad man kan göra med... Ja, men det här är pelargongelé. Vågar du smaka? Ja, men det kanske vågar. Jag har verkligen aldrig ätit pelargoner. Jag tycker väldigt mycket om dem. Men inte att äta. Det vet jag ju inte. Otroligt gott till exempel vilt och grytor. Och, och vilken blommig smak just. Härligt. Det här är ju doftpelargoner som man då talar om. Inte vanliga pelargoner. Bladen från doftpelargoner. Så där ser den ut i färgen. Om man ser något. Mm. Ganska härlig färg. Väldigt fin. Mm. Och sen har du rejäla gurkor, måste man säga. Ja, det här är från växthuset. De var väldigt fina i morse. Men nu har de liksom grumlat till sen när jag åkte taxi hit. Men det här är... Ja, det är morfars inläggning. Är det västeråsgurka? Ja, precis. Jag gör det med senapsfrön, svarta vinbärsblad, gärda massa dill, vitlök och lite pepparrot. Och den här, vågar du smaka en till? Ja, nu har jag fått mer smak. Det här nu vill är jag allt. Krusbärs marmelad. Då ska jag avslöja för dig att jag alltid har tyckt att det är svårt att veta vad man ska göra med krusbären. Då vet du det nu. Ja. Eller det gör jag. Vilken god kombination. Kardemumma och krusbär är otroligt bra ihop.
Väldigt gott. Och våfflor. Mm. Men krusbär är faktiskt väldigt bra att göra chutney och geléer och pajer. Och, de är tacksamma tycker jag. Bra syra och lätt att använda. Mm. Vi pratade om Västeråsgurkorna där. Är det inte lite som i trädgård också? Att det väcker väldigt mycket minnen. Åh, så här smakade farmors sylt. Och... Jo. Nu gjorde inte min farmor någon sylt. Men, morfar. Morfar gjorde. Mm. Och just den där tillfredsställningen att ta hand om. Det är otroligt härligt att göra det verkligen. Nu har du som sagt ett växthus som är uppvärmt året om. Mm. Vad växer det där nu? För nu har det varit så otroligt kallt. Ja, men där inne, det håller sig ganska bra. Jag har en temperatur på 7-8 grader minimum. Men är det liksom varmt ute så blir det ju väldigt, väldigt... Eller är det soligt ute så blir det ju väldigt, väldigt varmt där inne. Mm. Så att nu är det stora problemet att de inte får plats längre. För pelargonerna är liksom enorma och dahlior och allting. Och tomatplantorna på plats, de eller? De är ju så här nu. Jag sätter frön från februari så nu börjar de komma så här. Du börjar verkligen från frö? Mm. Hela vägen? Hela vägen. Ja. Då vet jag vilka sorter och tycker det är kul att blanda olika sorter. Och... Men du, de flesta som odlar tomater, de brukar stånka lite grann på slutet. Att det blir så himla mycket. Man vet inte vad man... Ska jag göra mer? Nej, men det vet jag. Så då har vi ett jädra bra recept i boken på ketchup. Jag gör en egen ketchup. Är inte det vuxenförbjudet ketchup? Nej, men det här är en vuxen, lite vuxnare ketchup. Det är inte riktigt lika mycket socker. Och så lite chili och vitlök i, så den är lite spicy. Mm. Du, för att lyckas så... Man ser att du kan inte ha många dagar ledigt om året. Det förstår jag när jag läser den här boken. Men det är också en sån oerhörd omsorg. Du odlar vattenmeloner till exempel. Och då hjälper du dem med pollineringen. Ja, de är inte så bra på det själva. Nej, men de är ju inne i växthuset, för det är enda sättet för en vattenmelon i Sverige, eller tror jag i alla fall att det ska bli något. De behöver liksom en lång säsong. Och där ringer det ju per automatik inte så mycket djur som hjälper till med pollinering. Så det får man göra med små penslar, men det är även andra små saker där som auberginen hjälper jag till med också, och chilifrukter och sådär. Mm. Det är ganska kul att gå. Och så såg jag den här melonen hänga i ett nät. Ja. Den håller den inte så upp annars, den ramlar av. Nej, den, alltså själva växten är väldigt, väldigt, en slingerväxt nästan. Och melonen väger flera kilo. Så att meningen är väl egentligen där de växer på riktigt att de ska ligga ner. Och mina hänger liksom upp i växthustaket. Ja. Lyckas du med allt? Nej, det gör jag verkligen inte. Det är många saker som har gått åt fanders. Sparris och broccoli och mycket som inte har gått så bra. Mm. Men det där med vattenmelon är ju mer en kul grej. Det är ju fantastiskt. Jag skulle säga att det inte ens plural. Ibland har det blivit en. Ibland har det blivit två. Men det är kul att stoltsera med egna meloner. Ja. Nu har vi pratat om sånt som faktiskt också ger smak. Och det kan bli fest utav. Men sen är det blomprakten. Mm. Som är fantastisk. Alltså dina tulpaner. Och då säger du så här. Sätt inte 10 lökar. Sätt 200. Ja. Och framförallt sett många av samma. Alltså, det gäller egentligen inte bara tulpaner, utan det som jag har lärt mig med min trädgård är ju att ska man få någon slags effekt av någonting så ska man ha mycket av samma. Så att det blir liksom... Ja, där har vi små rosor där med infarten. Ja. Och så de underbara, de vackra, vackra, stora, rosa, prunkande pionerna. Ja. Alltså jag känner nästan, jag vill inte åka hemifrån av mina blommor. Nej, det gjorde jag en gång och det gör jag aldrig om. Jag åkte till Grekland en gång och låg 7 dagar på en strand i Grekland och längtade hem. Och så kände jag att nej, men varför liksom ha... Ja, längta 51 veckor på att de ska blomma och sen när de väl blommar dör man utomlands. Så att jag håller mig då hemma under sommaren. Som din trädgård kanske inte de flestas blir, men får vi några bra råd? Alltså man behöver inte så stora trädgård. Man behöver kanske en liten villaträdgård, eller man kan ha en terrass, eller man kan ha en liten balkong. Men, och jag har själv haft odlat och lekt med saker på min balkong när jag hade ett mindre boende. Tomater enkla, pelargoner nästan omöjliga att ha ihjäl till, de är väldigt enkla och tacksamma blommor. Rädis är väldigt enkelt, rabarber sköter sig självt. Oj, så vackra. Rabarber, ja. Fantastiska och underbar smak. Tack för all inspiration. Tack. Ja. Tack så mycket och tack för att jag fick komma hit.